Nordic Artist presenterar Rock Time. På Valborg den 30 april klockan 19.00 så rockar vi loss i Skandinavien. Vill du ha biljetter så ring 020 120 50 51 eller 0200 24 23 24 eller 031 81 10 20. Daewoo Matisse, Sverigepremiär för en bil med italiensk design och tysk teknik. Smidig, lättkört och billig i drift. Överraskande rymlig och med hög kvalitet i alla detaljer. Daewoo Matisse är en bil med personlighet och attityd. Dessutom utrustad med ett sällsynt lågt pris. Välkomna till Reditus i Mölndal. Kom till Sängjätten. Störst i stopp på sängar. Vi har fått se en härlig match med många fina mål. Och vilken scenförändring han får bara en chans att avgör. Ja, det är hans favoritläge och han kommer att smyga lite. Det blir allt upp till honom. Han kan avgöra. Och den går i mål! Vilket mål! Vilket drömträff, Ralf. Han avgör ju på vilket sätt sen då. Vilket underbart fotbollsmål. Ja, det är härligt och nu skulle man vilja vara i hans kläder. Ja, men prickar in 8 rätt på måltipset kan ni göra mycket skoj. PC Best Buy. CD-ROM-spel i alla smakriktningar till fasta lågpriser. PC Best Buy fås i många genrer, bland annat strategi, sport, kids, racing, action. Alla spel med svensk instruktionsbok och hotline. PC Best Buy fås överallt. Segemyr får jobb. Jag vill se lite egna initiativ. Jag kan laga mat. Jag tänkte att vi skulle börja alltså för att göra grappa flamberad kycklingkorv. Kursen fylls med bekanta ansikten. Det är vanligt att såna här kurser blir inledningen på romansen. Säsongens sista Segemyr, onsdag 5-9. Hur ska man hålla den här nu då? Nu kommer Will & Grace. Roligt New York-drama. Well, are you sure you're gay? Om den allvarliga konsten att vara vänner. Oh look, it's Sporty Spice. I'm asking Grace to move. Oops, I did break another mic. Premiär för Will & Grace, onsdag 9:30. Grace! Oh my god, you're naked!